Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping och till Östergötland. I det här avsnittet så ska vi ta oss runt på vattenvägarna med hjälp av stora farkoster som den här MS Ceras till exempel. Och så ska vi ut i Sankt Annas skärgård och paddla havskajak. Mycket välkomna att följa med. Mitt äventyr börjar i berg när jag går ombord på MS Ceres som ska ta mig till Borensberg. En sträcka som anses höra till Göta kanals allra vackraste. Klockan 9:30 så lägger vi loss ifrån hamnbassängen och styr sedan långsamt mot den första i en rad av dubbelslussar. Varje steg lyfter oss cirka 2,5 meter högre upp och det sker enbart med hjälp av naturens krafter. Under den 3 timmar långa färden så ska vi passera 9 slussar, 2 klaffbroar och 2 akvedukter. Göta kanal är en 200 kilometer lång kulturskatt som knyter ihop öst med väst och idag så är detta, föga förvånande, en av Sveriges största turistattraktioner. Att färdas på vattnet i stilla mak samtidigt som man passerar det ena vykortet efter det andra är väldigt rogivande. Men för kaptenen så gäller det att hålla tungan rätt i mun. I de smalaste passagerna så har vi bara 40 cm till godo på varje sida. Anledningen till den begränsade bredden är att när kanalen byggdes för 200 år sedan så ville man försvåra för ryssen att använda kanalen vid en invasion. Den sista slussen innan slutstationen är manuell och här får besättningen bekänna färg när portarna ska öppnas och stängas. I Borensberg så byter vi färdmedel till cykel som ingår i kryssningspaketet och som ska ta oss de 2 milen tillbaka till berg. Den grusade cykelvägen är bilfri men det finns andra trafikanter att ha koll på. Höjdskillnaden är av naturliga skäl minimal. Men skulle energin tryta så finns det hjälp att få. Cloettas outletbutik i Ljungsbro är ett perfekt stopp för den som behöver fylla på depåerna inför den avslutande etappen till berg. Faktum är att här så finns faktiskt hjälp mot det mesta. Här ska du få lite tips. Den här är väldigt bra mot punktering, det hör man nästan på plock. Och för bättre fart i utförsbacken, Rollo. Lågt blodsocker, skavsår, ryggvärk, stela knän och träningsvärk. Huvudvärk, depression, solbränna, nacken och efter så mycket godis och lite tandtråd. En bra utgångspunkt för dig som är sugen på att kryssa denna sträcka utav Göta kanal är Sandvik familjecamping som ligger 10 minuter ifrån berg. På denna Caravan Club-anläggning så är det lugn och ro som gäller. Campingen ligger på en serie terrasser som vetter emot sjön Roxen. Det gör att man har goda möjligheter att få sjöutsikt från sin vagn. Här finns såväl strand som bryggor för alla badsugna. En perfekt camping med andra ord för dig som söker avslappning i vacker miljö. Så, vädret har inte varit alldeles lysande idag så jag tänkte faktiskt att jag skulle peppa upp mig själv med lite gott vin och lite extra god mat. Det blir timjansmarinerad fläskfilé med ugnsrostade grönsaker och så ska vi göra en hemlagad aioli till det. Fläskfilén den ligger här och badar sedan ett par timmar tillbaka i soja, olivolja, vitlök och färsk timjan. Och på ugnsplåten så har vi grönsakerna som består av zucchini, röd paprika, röd lök och lite färsk timjan där också. Vi ska strax börja, men först så tar vi aiolin. Fram i morten och i med 3 vitlökar som mosas. Därefter så knäcker vi 1 ägg och separerar vitan och lägger i gulan.
Ringla nu långsamt 1 deciliter rumsvarm olivolja. Smaka sedan av med salt och citronsaft. In med grönsakerna i ugnen, cirka 30 minuter i 200 grader. Därefter är det dags att lägga köttet i pannan. Sockret i sojamarinaden kommer att ge köttet en mörk, vacker stekyta. Vill man vara riktigt säker på att få rätt temperatur på köttet så är termometer att rekommendera. Så, detta ska jag alltså trösta mig med när regnet smattrar mot taket. Det känns faktiskt helt okej. Och så tar vi en skål för att det blir fint imorgon. Bra gjort. Skål till kocken. Nästa morgon så kör vi vidare österut mot kusten. En av de kanske bästa ställena i hela Sverige för havskajakpaddling är Sankt Annas och Gryts skärgård. Och allt du behöver är en kajak, en paddel och en lite oerfaren som jag, en guide. Gunvor Larsson och hennes familj har drivit uthyrningen i över 50 år och känner till varenda kobbe och skär som är värd att besöka i denna ljuvligt vackra skärgård som erbjuder stor variation. Här finns både karg ytterskärgård och skyddande innerskärgård. Eftersom jag inte har paddlat havskajak tidigare så har jag bokat en heldagstur med guiden Henrik som ska visa mig några av smultronställena i området. En timmas paddling öster om kajakuthyrningen så ligger Missjö med omgivande kobbar och skär. Här glider vi fram genom många läckra och smala passager. Min passion för att paddla kajak är ju för att få vara ute i skärgården. Och sen, du kan ju ta de här omöjliga passagerna som inte båtarna kan åka in i. Så du får ju se miljöer ute i skärgården där man inte har varit annars med båt och så. Sen är det ju som ett träningspass. Du är skönt trött när du kommer i land på kvällen och grillar en liten bit mat och sen sitter du och kollar på solnedgången. Det tycker jag är grymt härligt. Harstena är en av de mest kända öarna i området. Platsen har varit bebodd i 500 år och tidigare så försörjde man sig på bland annat säljakt. Idag så bjuder ön på en idyllisk skärgårdsmiljö och det är nästan så att man väntar sig att båtsman och tjorven ska komma fram bakom nästa sjöbord. Det som gör Sankt Anna och Gryt så pass unikt för kajakpaddling det är ju att det finns så mycket öar. En dag som denna när det blåst upp lite på eftermiddagen så kan man alltid hitta läge i med att det finns så pass mycket öar. När det är dags för lunch så styr vi våra kajaker mot Kupa Klint. Där vi har utsikt både över det öppna havet i öster och myllret av småöar i väster. Här dukar Henrik upp en underbar sommarlunch bestående av kokt potatis, romsås, färskt bröd, smör och lokala specialiteter som rökt lax och ål. Kupa Klint är ju en gammal farledsmarkör från 1600-talet. I Östgöta skärgård som är Gryts skärgård, Sankt Anna skärgård och Arkesunds skärgård finns det 3 stycken. Då är det ett högt berg med en stenkummel ovanpå som ledde in fartygen förr i tiden. Med lätt ömmande axlar så kan jag konstatera att en dag som denna så måste havskajak vara världens bästa aktivitet. Från kajakuthyrningen så är det sedan bara ett stenkast, bokstavligen, till Tyrislöt camping. Den charmiga anläggningen är utspridd över 4 områden, vilket gör att den känns väldigt gemytlig och personlig. Hela campingen andas skärgård och vild natur.
Den här fantastiska dagen håller på att lida mot sitt slut. Och vatten som vi var ute och paddlade i, de ser ni här bakom mig. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa här i Östergötland. Jag hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Kryssningen på Göta kanal gjordes med MS Ceres. Energipåfyllning skedde i Cloettas fabriksbutik. Paddlingen arrangerades av Sankt Anna skärgårds kajakuthyrning. Och under vår vistelse bodde vi på Sandvik familjecamping och Tyrislöt camping.